Och du då, mycket som ser ringa. Där också. Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Zombieserien. Och idag har vi en liten specialare. Vi ska ta oss iväg och hitta en helikopter med lite skott och grejer. Eller skott, den har lite vapen på sig. Vi ska få han att följa med, för det kommer vara, det här kommer bli ett two-man mission. Det kommer vara två stycken som sticker iväg för med den här helikoptern tillbaka. Vi ska se vilken bil vi tar. Vi kommer behöva lämna bilen, så vi får ta en bil som vi inte bryr oss om jättemycket. Egentligen, antingen tar vi polisbilen. Den här tar vi inte, för den här är det bästa vi har. Eller så tar vi den bilen som de kom och lämnade förut. Så behöver vi inte plocka bort någon av bilarna. Så jag kör in den här lite mer så att den inte står mitt ute i... Jag tror han har fastnat där borta någonstans. Men yes, han ska hjälpa oss i alla fall och lösa den här helikopterjakten. Jag tror inte vi tar med alla utrustningar idag, för vi ska inte slåss mot zombies, utan vi ska bara ta oss in snabbt och smidigt och lösa det. Det är så mycket grejer här så det blir svårt för dem att ta sig ur. Alltså människorna. Våra kompisar eller något sånt. Aj, ja, vi var inte så smidiga heller. Där har vi han. Okej, jag får guida han lite. Så, häng med här. Och här är dörr öppen. Nu, kolla. Han behöver ju ett skutt över här. Där fastnar han alltså. Han får ett skutt över. Okej, vi får se. Vi kanske får hjälpa han lite. Jag går i alla fall och hämtar bilen som vi kommer ha. Ja, vi fick lite slagvapen. Vi har ett baseballträ ifall det skulle skita sig. Alltså, i och med att det är så mycket bilar och sånt som är fast, så hade ju en motorcykel varit smidigt. Men det är så jäkla mycket zombies också, så man har inget skydd. Vi tar den här bilen, det är ju en bil bara tillfälligt liksom. Men det finns både människor och... Kom jag runt här då? Oj, den har... Så, ah, han kommer här, bra. Ja, det rasslar lite i motorn, det var inte bra. Hopp in här. Så ska vi bege oss iväg. Vi ska se vilken väg vi tar. Nej, det var ingen bra start. Montering och grejer. Där har vi bilar annars. Jag vill helst inte ta någon av mina bilar som vi har parkerade, för de vill vi ha kvar. Oh, där inne står en bil också. Vi gör det här diskret så vi inte får på oss massa zombies. Han är fast där bakom. Vi tar denna istället då, kompis. Hopp in. Det här ser ut att vara helt blockerat, så det skiter vi. Har ni missat tidigare avsnitt, checka in det. För det har varit bra avsnitt på senaste. Och det har hänt mycket grejer. Oj, just det, var springande jävla också. De ska egentligen bara vara på natten, för kika på det. Det här var en verkstad. Jag hade typ velat kika lite snabbt om det finns grejer där vi kanske hade... Det är en springare där, vi borde lösa det här. Ja, det är bara en, han löser det. Ja, jag kommer. Vi får lösa han snabbt. Jävlar, han var så... Det var svårt att... Nej, han lever ju. Lita han igen. Så. Det känns för riskabelt det här. Nej, men jag vill lösa det. Jag ska bara fick klampa kanske. Ja, lite verktyg och grejer kan vi plocka. Åh, vad står det här? Just internet. Och just det, vi har inte... Jo, men vi har en grind där, det är lugnt ju. Se, kan vi kan sätta på en ljuddämpare på denna kanske, så att vi kan vara lite diskreta. Nu ska vi se, vi har någon ljuddämpare här. Så, nu fick vi en ljuddämpare så att vi inte behöver göra... Den grinden öppnades av rörelse, verkar det som. Det var tur att vi märkte det. Ta lite av deras resurser. I'm out of ammo! Ja, du behöver inte skjuta något. Eller kanske. Det börjar bli lite pressat läge här. Så, snabbt ut ur bilen nu. Ja, vi får skita i alla de här pitstopsen, för det verkar vara riskabelt som fan.
Oh. Och vanligtvis den stora bilen vi har, där kan vi plöja ganska mycket zombies. Skulle vi köra in i typ 10-20 stycken med denna så är risken att vi fastnar. Oj, här har det gått åt helvete. Finns det något sätt att komma förbi där? Ja, tåget har spårat ur och rätt in i väggen, det brinner fortfarande. Här är en annan polisstation. Oj, den är ju... Jag tror vi har hittat ett annat läger. Ska vi bosätta oss där istället kanske? Om det inte finns någon där då, med andra ord. Ska vi byta polisstation? Då måste, vi måste reka läget. Det kan finnas en massa överlevare där. Så, genom här. Vi åker upp i P-huset och tittar ner. Se om vi ser några tecken på några överlevare eller om det är övergivet. Det där kan vara ett alternativ för ett nytt hem. Fast å andra sidan så har alltså, vi är bosatt oss rätt gött vid helikopterplattor och sånt. Alltså. Eller så tar Michael en och så tar Franklin en så kan vi ha ännu mer människor. Det hade faktiskt varit något. Kanske att Michael tar över den där. Och där en helikopter kraschar till. Jäklar vad det har hänt grejer den här stan. Men vi ska inte hoppa ner med bilen här. Fast då tjuvkika lite ner. Det ser övergivet ut. Det kan finnas otroligt mycket resurser här. Det här får vi ta ett avsnitt och åka dit och kika. Det är lite svårt att ta sig dock, men det är också en bra grej. Det är blockerat av hela den gatan och hjälpa det tåget. Frågan är om inte Michael tar över det här stället. Så har vi två baser mitt i stan. Men det är ju någonting som har tagit över det här stället. För de som har haft, varit här har ju haft det bra. Men någonstans längs på vägen så har det skitit sig. Vi får ta, vi tar nästan nästa. Oj, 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 du kommer ju som det sig. Så. Det, ja. Ta nog nästa avsnitt i det. Utforska lite där inne. Ja, då kör vi mot helikoptern. Jag har inte ens sett de här delarna av stan sedan början. Här är arenan också. Oj, där ser det ut att ha hänt någonting. Man ser ut att ha byggt någonting där. Är det en till bas? Nu blev man ju nyfiken. Ja, det är en bas. Till. Det var inga dåliga väggar de hade där. Vi flyger sen med helikoptern och kollar in stället. Du, nu börjar vi få problem här. Flyger förbi den med helikoptern sen och kikar lite. Men det är dåligt med överlevare. Nu vet jag inte riktigt vilken väg det tar. Jo, där ska vi upp. Fela mig. Ja, men kul. Det finns lite nya delar av kartan att utforska sen. Vi får se vilken Michael väljer av de här. Under flygplatsen ser det ut. Där har det hänt mycket grejer. Folk har försökt fly landet och så har det gått. Så där säkert. Ja, vi har ju varit här och hämtat flygplan tidigare i serien. Och vad är det här? Den var rätt bra den här bilen alltså. Jag beror bilen på honom. Testar epor. För att de inte ska undan så ha en epa. Jag har en revolver av någon anledning. Så. Jag har nog plockat upp den någon annan. Där nere så är helikoptern. Det verkar vara en fet militär helikopter. Så vi kan flyga den. Den där var svårare att flyga än en vanlig rackare. Men det finns ett dropp i närheten. Kanske att vi ska peppra lite med helikoptern också. Det kan inte vara jättemycket zombies, eller? Jag vet inte, det är någon av våra överlevare som har fått syn på den här. Oj, nu kommer vi kommer behöva göra en jävla grej. Jag kommer sätta hand på combat, va? Ja. Ja, plöjer vi gatan. Jag tar nog och pepprar lite. Jag gör inget om jag gör ljud. Och får inte skjuta för det, kanske. Vi kommer ju behöva lyfta, och då vill vi inte ha massa zombies överallt. Ta den här. Det är nog lite mech att få igång där. Och du, då har mycket zombies i ryggen. Han låter mig slåss istället. Så någonting.
Nu tar vi follow på han istället. Så, och så hoppar vi in. Nu jäklar, han tog sig. Ja, du, det får plats mycket folk på den här då ju. Vad har vi då? Ja, vi har raketer och missiler. Måste nästan testa raketerna. Uff, du. Vänta här nu, upp med hjulen. Ni kommer inte ha problem med samla på luxen längre där. Det här är fett som fan. Frågan om det här ens får plats i vår... i vår... bas. Jag måste bara testa lite. Ja, det är lite slöseri jag vet, men jag var tvungen att testa. Ja, vi ska flyga och kolla den basen också. Den här är ju brutalt fet. Den här är perfekt sen när vi har en öda. Eller när vi flyttar ut igen. För då kan vi ta denna in till stan och hämta förnödenheter och fylla upp den. Det här är någon riktig jävla militär. Nej, vi ska kolla in här. Vad de skjuter ner oss. Man måste nästan ta helikopter in här. Vågar vi utforska det här stället? Om man steg upp till... till kupolen där uppe. Och här har de hållit sig för liv ett tag. Ja, vi flyger hem igen. Så den vägen är där. Vi kan kolla in polisstationen igen ovanifrån. Den här kommer gynna oss otroligt. Hoppas han håller i sig där nu, för min flygning är sådär. Vi får se hur vi löser landningen också. Där är det. Ja, de har helikopterplatta där också. Feta baser. Och inte allt för långt heller. Så blir det för mycket folk så skulle vi kunna bosätta oss där också. Jäklar vad det var kaos i trafiken här. Och här har de haft någon... ja, de har spärrat av och inte låtit folk komma förbi. Deras flygplan landat och en båt. Jävlar vad det hänt grejer. Ska vi ta ett dropp med den här eller? Vi måste nästan testa. Vi borde inte bli nedskjutna va? Eller? Jag vet inte, de kanske har raketer. Ja, i och för sig har vi den så måste vi faktiskt använda den. Vi kan inte vara för rädda med den. Oj, jag missar. Upp. Vi kommer för en runda två. Oroa dig inte. Du behöver dricka vatten snart med. Det här är nästan taskigt, de är ju chanslösa där nere. Ja, vi kör landning, ut med landningsgrejerna. Jag tror inte man förstår hur stor den här är när man är i luften med den. Att det är lite zombies här va? Det är svårt att sikta med den här. Så, vi går ut och pepprar lite och bara ta den boxen med grejer. Jäklar, det är människor där nere, ja. Men det är inga problem, vi lägger ju bara ner sånt till dem. Ajaj! Nej, han skadade sig. Ja, vi undviker den duellen om vi kan. Eller? Ser ju bra. Vi får ta en vända med helikoptern bara. Kom igen nu polisen. Jag vet inte vad han heter. Åker ni och pepprar dem eller? Onödig duell kanske, jag vet inte. Där åkte de. Ja, deras vapen skjuter vi. Helt fantastiskt puffra på den här. Så, vi följer ut landningsgrejen. Vi ställer den här nere då. Nu är någon annan ute och flyger med helikoptern verkar det som. Här är den vi hade innan. Vi har ju två helikoptrar nu. Vi ställer denna här nere, det ser ut att finnas lite mer plats här kanske. Kolla, kolla. Aj. Sova. Sova. En rejäl jäkla helikopter där. Vi ska spara alla bilar och fordon och sånt. Och där den är.
Är rikaren? Nej, det rikare är bakgrunden. All right. Och vatten och mat har vi glömt. Ska vi se, vi kan sätta på lite nya vapen eller lampor och sånt på vapnen. Jag hade velat ha någon puffra som har... vad heter det? Ljuddämpare egentligen. Alltså någon rejälare puffra. Du, vi kan ta denna kanske. Den tar vi. Och sätter vi på en ljuddämpare på den så får vi bara fixa lite mer skott i den. Alltså vi craftar den. Och så pang. Så. Den låter ju ingenting. Vad kan vi mer göra? Ficklampa kanske? Det vill jag ha på hagelgeväret. För det har vi ofta inomhus. Ah, vi har den här. Har vi det? Nej. Ah, det är en sån ficklampa som man har i handen. All right, då är jag med. Det är inte en sån som jag tänkte att det var. Ljuddämpare. Det vill jag inte ha på alla vapen, men några. Lite vehicle repair kit har vi. Fan, vi hade rätt bra. Vi har bandage också. Jag ska testa att panga någon med den här. Ja, kan vi undvika det så kanske vi gör det. Alla bilar är kvar, två helikoptrar. Jag fick med oss lite grejer där. Vi har fått med oss allt möjligt här, men... Jäkla pinne. Ja, vi har en vanlig sån, men vi ska se hur mörkt det är inne i stationen nu. Ja, inte så illa, men det kan vara... Okej, jo. Börjar fick knappa. Det har funnits el här. Vi har nog haft någon reservgenerator eller något, men den verkar ha lagt av nu. Så här kan vi inte leva. Ja, här ser det ändå bättre ut. Det är här inne vi har våra vapen, va? Ja, ni ser ju, vi har bra med arsenal och grejer. Behöver inte oroa oss för någonting. Jag måste fixa siktet på den här så att vi kan använda den. För just nu blir det så här. Det blir liksom inget att sikta med. Vi får tacka han för hjälpen. Vi behöver inte dig just nu. Du får stanna här och vakta. Men jag tror det kommer bli allt för dagens avsnitt. Nästa avsnitt blir lite Michael och vi ska kika in den andra basen där. Och se vad den har att erbjuda. Ja, vad har vi mer att säga? Jag hoppas verkligen att ni gillade videon. Glöm inte att lämna like och skriva en kommentar om ni ser mer ut av den här serien. Så kommer vi att höras i nästa avsnitt. Så ni får det gött så länge. Hej!